Välkomna till Riksarkivet, Landsarkivet i Visby. Här tar vi hand om det gotländska kulturarvet från 1400-talet till idag. Här inne finns bland annat 9 miljoner fotografier. Välkommen! Det är känt att syra och emissioner från förvaringsmaterial kan skada kulturarvet. Jag vill tipsa om hur man på ett enkelt sätt kan använda AD-remsor för att undersöka om material utsöndrar syra. AD-remsor togs fram av forskare i USA för att kunna undersöka nedbrytningsgraden i cellulosa acetatfilm, till exempel i gamla filmrullar. Men remsorna kan också vara en indikation på om materialet kan vara lämpligt för utställning eller förvaringsmaterial inom arkiv och museer. Remsorna innehåller ett blått färgämne som ändrar färg när det kommer i kontakt med sura gaser, till exempel ättiksyra och myrsyra. För att undersöka en sån här undersökning så behöver man förutom de här AD-stripsen TT-behållare. Man behöver handskar och man behöver ett mörkt rum. Eftersom de här AD-stripsen inte tål ljus så vill man förvara dem i ett mörkt rum. När man ska genomföra ett test kan man göra det på fasta material såsom kartong, på skivmaterial, på plast och textilier. Som fasta material. Det går också att göra på flytande material som färg och lim, men då måste man applicera det på syrafri plast och sedan låta det torka en vecka. Glasburkar eller material som plastpåsar av polyeten som går att sluta tätt samt burkar av polypropylen går att använda. Jag kommer att använda ett material i polyeten för det här testet. För att utföra testet behöver man använda handskar för att inte kontaminera materialet med syra från händerna. Om man inte har handskar kan man också använda en pincett för att ta i materialet och remsorna. Lägg i en bit av ditt undersökningsmaterial i påsen tillsammans med 2 eller 3 sådana här AD-remsor. Man behöver se till att materialet och remsorna inte nuddar varandra. Se till att det finns mycket luft i påsarna. Nu är tanken att emissionerna från materialet ska nå remsorna. För att säkerställa resultatet behövs en kontrollpåse utan det material som vi testar. Därför placerar jag 2 strips i denna påse. På så sätt får man reda på om det är något annat som påverkat resultatet. Så, nu ska vi placera materialet i ett mörkt utrymme. Det är bra att kolla till remsorna en gång om dagen för att se om remsorna har förändrat färg. I rumstemperatur brukar färgen förändras inom en vecka. För att få ett resultat ska testremsan och kontrollremsan jämföras med en ny AD-remsa samt den färgkarta som kommer tillsammans med remsorna. Om remsorna har ändrat färg till grönt eller gult, som den här remsan, så har det undersökta materialet emitterat en surgas. Det betyder troligtvis att materialet kanske inte är lämpligt i arkiv och museimagasin. Ju mer av den sura gasen som remsan utsätts för, desto gulare blir färgen. AD-remsorna kommer att ändra färg tillbaka till den blå när det tas upp ur påsen. Därför behöver färgförändringen noteras snabbt. Det går tyvärr inte att återanvända remsorna. Inte ens kontrollremsorna. Mer information om AD-remsor hittar du på Image Permanence Instituts hemsida. Och lycka till nu med materialundersökningen.